Nej, jag ska inte smätta så mycket nu. Nu har vi tömt den här. Vad går vi in på, hörni? Eller? Åh, tänk mig för 50 spänns bonus. Snälla! Ge mig bonus då! Snälla, ge mig bonus! Ja! Yes! Alltså, jag är så jävla galen! Yes! Yes! Åh, herregud! Åh, jävlar! Är jag galen, eller? Va? Vi behöver 2 kronkar på 4 spins. Kronkan! Ja! Yes! Yes, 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 yes! En kronkan nu! En kronkan på 3 spins! En kronkan! 700 gånger 2! Oh! Nej, vi behöver en kronkan och det är nu! Yes! Yes! Yes, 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 yes! Jävlar, det här kan bli pengar! Gånger 4, gånger 4! Oj, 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 oj! Alltså, kolla hur mycket det där är, hörni! Kolla hur mycket det är! Herregud, vad snålan är! Jävla snålkronkan! 8 och vi behöver 3 kronkan. Nej. 525 gånger 5, hörni! Åh, snälla! Ge mig på den som är mest gånger, för fasiken! Det här är pengar! Det här är pengar! Det här är stålar! Vi drar till världen och världen han tjänar stålar. Oj, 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 oj. Vilken jävla vinst. Vilken jävla bonus. Kom igen nu då. 2 kronkar till på 5 spins. 2 kronkar till. Det här har vi, hörni. 2 kronkar till, det har vi. 2 kronkar till, det har vi. Ja! 1 kronkan till nu då. 1 kronkan till. Please! Ja! Wow! Wow, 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 wow! Satan! Shit! Shit! Jag vet inte vad jag ska säga! Yes! Jag är alltså, du vet, maxpuls! Måste ringa pappa. Fan, är pappa någonstans? Favoriter? Pappa? Svara då! Hallå! Tjena, gå in på min Twitch direkt! 2000 spänn! Gå in på min Twitch nu som jag skickar! Fort! Hej då! Hej då! Yes! Ja, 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 9000! Hur många kronkar till behöver vi? 7 spins! Han heter Sweeforce! Shit! Alltså min, jag har min maxpuls! Jag vågar inte kolla snart! 11000! 6 spins, 2 kronkan. Kolla där, 525. Vi behöver 2 stycken. 2, ja. Ja.
En kronkan till. En kronka på tre spinner nu. Yes! Oh my god, det här är pengar. 12 000. En 12 000. Nu är det väl extremt svårt att få kronka. Alltså, gubben dock. Nej, alltså jag har max puls. Alltså jag har max puls. Jag vet inte, jag har max puls. Ja! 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 Wow! Ja! Vad som händer? Shit! Åh, herregud! 17 och 2! 8 spins! Alltså, en sån där och det smäller utan bara... Satan! Men jag tror att 4 spins nu, alltså det är extremt svårt. Nu är det extremt svårt, hörni. Alltså, en till gubbe! En till gubbe, snälla! En till, sista! Oh. 17 000! 17 000! Shit! 17 000! Pappa heter Sweeforce i chatten. Pappa, har du loggat in på Twitch så kan du skriva till chatten. Alltså, vem snurrar 52 kronors bonus? Nej, hörni, nu vi ska spela ansvarsfullt, hörni. Vi är farsa på något gött. Alltså, skojar du eller? 17 200! Jag vet inte vad jag ska säga. Nu får du köpa en Gucci-overall till farsan. Jag får nog göra det.